ingen stress. Vi går ut snart tillsammans. Och framförallt det ordet och betoningen på tillsammans. Kliv ut och bara gasa. Kliv ut och mosa och kliv ut och vara så in i helvete tuffa mot dem från start. Börja matchen, vi har sagt till alla spelare här inne. Börja matchen med att spela jävligt rakt. Direkt och spela bakom. Sätt våra forwards i spel, gör det enkelt i början. Och sen bara börja pumpa in i dueller och visa varenda jävla supporter här att det här betyder så in i helvete mycket för oss. Och framförallt också, ta tillvara på våra höga bollvinster och kontra på dem. Där är vi fruktansvärt starka. Men hela vägen tillsammans och vinn matchen. Vinn matchen till varje jävla pris. Vi ställer oss upp. Idag spelar vi för det som är på bröstet. Om det som står på vår rygg. Ta med det ut dit. Det ska smälla. Vi ska fan spela om vår jävla stad, vår jävla hemmaplan. Nu kör vi. Kom igen. Kom igen, tjej. 1, 2, 3! Nej! Kör vi! Leder vi tävlingssäsongen på damsidan och vi gör det i Svenska Cupen på Skytteholm. Alltså jag tycker ändå vi gör en bra första halvlek. Det var jämnt. Sen fick de ett mål på fast situation. Men annars, jag tycker vi gjorde en, alltså i alla fall en okej första halvlek. Vi pratade om att när vi väl kontrar ska vi hitta ytorna som de är sårbara. Och försöka hitta in på ytorna som fanns. Och vilket vi gjorde tycker jag bättre i förra andra halvlek. Ja, ni är en väldigt bra andra halvlek och ni får in 2 mål där. Berätta om andra halvleken också. Andra halvlek tycker jag att vi har mer energi. Vi gör lite byten och de som hoppar in kommer in med jättebra energi. Och det påverkar hela laget på ett positivt sätt. Nordin ska vara spelförande. Här kommer Matilda Nildén i läge och skjuter. Och det är ett täckande ben i Djurgården. Och Hagström gör mål! Monica Hagström har kvitterat för AIK. Första tävlingsmålet i AIK-tröjan för finländskan som värvats från Åland. Jag var lite nervös, det ska jag vara ärlig med. Men det kändes bra. Liksom. Det kändes ändå som att vi hade växlat upp lite i modet och så. Och vi låg ju under. Ja. Men det kändes ändå som att vi ville framåt. Men det kändes superbra att hoppa in. Jag var riktigt taggad på att bidra och hjälpa till. Och det är du som står för 2-1-målet. Berätta lite om målet. Vad minns jag? Jag tror att Adde får bollen på vänsterkanten. Så försöker jag bara löpa in i straffområdet. Den går förbi. Sen tror jag att den hamnar på högerkanten hos Nildén. Som får in den till mig så kan jag bara peta in den. Ännu ett nyförvärv får göra sitt första tävlingsmål för AIK. Nej, det känns så skönt. Alltså, 2 torskar mot dem förra året och nu fick vi verkligen en revansch. Man är så glad nu när man kommer till familjen efter matchen. Man har inte varit så glad på länge när det var så tufft förra säsongen. Precis, en tuff förra året som inte många segrar, men känns det som att det är ett nytt AIK här? Ja, gud ja. Alltså, jag tycker vi spelar så mycket bättre fotboll och försöker ännu mer. Nej, jättebra. Hej,
Det är sådana här matcher man vill spela och vinna framförallt. Det är väldigt stort. Och speciellt när man representerar en klubb som AIK. Liksom. Det gäller att visa att vi är bäst i stan. Liksom. Det är två matcher kvar i gruppspelet och Svenska Cupen. Hur går ni vidare efter det här? Först och främst så fira lite nu. Men nu när veckan drar igång är det bara att fortsätta jobba hårt och gnugga. Finslipa det vi behöver finslipa. Men alltså främst liksom jobba hårt. Liksom. Släpp in Lasse också! Släpp in Lasse också. Alltså, ni gör så jävla skillnad i matchen. Så jävla bra jobbat. Jag är så fucking stolt över det. Och så jävla skönt för att jag får en!